Idag är vi på väg hem till en kompis till mig som jag har haft glädjen att resa runt i England tillsammans med. Och ska sanningen fram så är jag faktiskt lite nervös idag. För den här kompisen har utbildat kock och har jobbat i restaurangkök. Så om jag ska få en femma idag, ja men då får jag nog skärpa mig ordentligt. För när det kommer till poäng, då är han riktigt hård. Idag så är vi på väg hem till Tony Irving. Det är bra. Ja, roligt. Ja, när Tarik kommer för besök, det är som lillebror kommer hem till storebror. Du måste ge dem lite kärlek, vet du? Ja. Det känns så naturligt att han är här. Men han har varit här förut också. Ja, och vi ska ju laga mat. Mm. Ja. Och det ska bli tre rätter på det som är i kylen. Det ska bli tre rätter. Ja, det ska det bli. Ja, men det är underbart att komma hem till Tony och Alex igen. Men jag har ju aldrig varit inne i Tonys kök och kylskåp tidigare på det sättet. Det ska bli spännande att se det. Här är vår petit kök. Vi har glas för 12 personer. Porslin för 12 personer. Yes. Koppar och glas. Yes. Right. Kastrullerna, pannor, stekpannor, mängder med olika stekpannor. Ja, här fick man ju en komplett genomgång av köket. Alltså jag rotar ju gärna lite själv, men det var det nog inte riktigt läge för här, kände jag. Hur många blir ni förresten? Det är du och jag. Vi fyra. Alex och... Där Alex kommer tillbaka senare. Och sen har jag en vän som mig från dansen som dyker upp runt omkring 16:30. Ja, perfekt. Jag har en hemlig gäst som kommer, men Tarik vet inte. Det är hans egen sambo. Det blir roligt. Ja, det blir parmiddag av det hela. Men då är vi fyra stycken. Är det ingen alltså specialkostallergi eller någonting? Ja, förlåt. Ja. Du måste ta hänsyn till en sak. Ja. Det är lite mjölkallergier. Ja. Och lycka till, för den är full med mjölkprodukter. Okej, okay, då så. Det är total mjölkförbud. Nu har han en tuff uppgift att hitta rätt. Nu är jag nervös. Ska jag gå och gömma mig så du kan göra det här själv? Jag står här längre bak. Kom nu hit. Nu kör vi på detta. Nu kör vi. Varsågod, öppna. 3, 2, 1. Jajamensan. Ja, men kolla, kolla, kolla. Det här ser ju fantastiskt bra ut. Goda ostar. Inga konstigheter överhuvudtaget. Det var ju lite kumminost också som är här. Men de kan jag inte använda idag, vilket är lite jobbigt. Syltor där. Jordgubbar är ju toppen. Och det är stora fina kakor här. Ja. Och gott om ägg. Det är perfekt. Och sen så har vi här har vi lite kött, ska vi säga, majskyckling, lite fin bacon och vad är detta här för någonting här? Njurtapp. Du har en njurtapp hemma också. Ja. Det är bästa delen i hela köttstycken. Och det är väldigt väldigt speciell smak är det. Det smakar ju både nötkött och njure samtidigt. Ja. Så det är inte njuren i sig man äter utan en styckningsdetalj som sitter i närheten utav dem. Det är väldigt, väldigt gott om man kan hantera det rätt. Kan det här vara någonting idag? Definitivt. Ja, underbart här. Njurtappen måste ju användas. Den är ju fantastisk. Så den ska upp på grillen. Vi täcker den med en sås på champinjoner. Nice and neat. Liten förrätt där på det. Det är mycket smak. Det är härligt. Förrätten blir grillad njurtapp. Med en dijonsås med konjak, champinjoner och kapris. Och sen till dessert. Så tänkte jag att vi ska ha en variant på baked Alaska. Vi gör en liten vaniljparfé. Vi gör en italiensk maräng. Och sen så tar vi jordgubbarna. Flamberar vi det vid bordet. Och så häller vi det på vår Alaska. Mm. Och så brinner det förhoppningsvis snyggt och prydligt där. Efterrätten blir en baked Alaska. Vaniljparfé och italiensk maräng. Toppat med whiskyflamberade jordgubbar. Det är väl bra? Det är toppen. Ja. Det här är bra. Ja, det här kommer att gå bra med mina gäster också. Ja, underbart att höra. Men vi börjar med desserten. Okej. Okay. Så vi kan få in den där parfän i frysen. När du arbetar i köket, kan man se att det är någon som har lagat mat eller är det superrenligt hela tiden? Jag är otroligt understätning när jag jobbar. Just nu, den här är på gränsen. Lite stökigt, ja. Ja. Den, och så den. Och så ska vi vispa grädden. Det är verkligen som att ha lillebror hemma. Ja, men vad skönt. Stöket till allt som fan. Ja, men så blir det ibland. Vad ska man göra? Bra. Är du färdig med sockret? Jag är färdig med sockret, ja. Är du färdig? Nej, jag är inte färdig med sockret. Jag kan vara färdig med sockret. Jag kan vara färdig med sockret. Det är okej. Okay. Jag har aldrig sett Tarik i sin arbetsroll. Det blir, städar han under efter sig själv eller kommer det bara vara smutsig kastruller överallt? För det tål jag inte i min kök. Jag ska diska den, jag lovar. Nej, men det är okej. Okay. Det fixar jag. Jag måste ta sockret här borta. Tarik, masterkocken, stöker till det som alla kock gör. Jag kommer att vara hans köksbekänt. Nej. Det har skett sig. Det har skett sig? Ja.
när man hör en av de främsta kockarna i Norden säga att det sket sig i köket, då vet man att det gått åt helvete. Jag bara skojar, det blir bra. Det blir bra, ja, ja, du lovar ja, det. Jag var på väg att driva med det. Ja. Ja, men det där ser bra ut. Känner att det doftar lite jul? Ja. Så du lägger det här på direct flame? Ja, i alla fall kolen. Det här däremot, väldigt, väldigt hastigt. Så jag tänker vi drar upp värmen ordentligt och sen så ger vi den touch. Det här luktar väldigt gott. Ja, jag tror det här kan bli fint. Ja, jag tror mina gäster är här. Är de det? Hallå, hallå! Ah, kolla in! Vad är detta för underbart? Hej! Vilken överraskning! Alltså, vad har ni kokat ihop? Va? Era busar? Jag blev alldeles tårögd där borta. Vad fan, vad gulligt! Det är som att jag inte har sett det på en månad. Det känns som att jag blev så överraskad. Det blir alldeles vattnet. Jag älskade hans reaktionen, för man förstår hur djupt hans känslorna är på Sofia. Så när han blir så glad över en så liten grej, då vet man att man har lyckats. Herregud, det var därför du skulle vara utan mjölk idag. Ja. Har du inte fattat det än? Nej, jag hade inne. Hur ska jag... Han sa att det kom en kollega från dansvärlden. Också. Ja. Oh my god. Ja, men jag är ju... Fobika. Du trodde det var Ann Wilson eller Dermot, va? Jag vet inte. Det kanske var någon annan till. Vad snälla och fina ni är. Dagens bästa för min del var ju ändå när Sofia kom. För det var en överraskning jag inte hade räknat med överhuvudtaget. Och jag var inte beredd på att jag skulle vara den som skulle bli överraskad idag. Det är herregud. Okej, vi går ner nu. Kom on, Sofia. Vi går och har roligt. Vi lämnar dig, Tarek. Jag förstår det. Vad fånigt. Nu får ni stänga av det där. Jag blir alldeles blödig här. Vad fånigt. Mat. Var är maten? Det kommer! Kom igen, Tarek! Du går för sakta! Ja, de verkar hungriga där ute, så nu är det bara att skynda på. Där är den. Grillad njurtapp med en slät mixad Dijon, champignon och konjaksås, toppad med tunna skivor rå champignon och kapris. Vad är det här? Det här är ju ett köttstycke som du förmodligen inte har ätit tidigare. Det här är njurtapp. Kul! Ja. What? Mm. Spännande. Mm. Jag har inte heller ätit det. Gud vad kul. Ja. Tack. Jag låter er sätta igång och så ska vi se vad ni tycker. Nej men gud. Det här var väldigt gott. Perfekt. Mm. Var det gott? Mm. Jättegott. Mm. Känslan när den köttsticket når tungan och det smälter på tungan. Och sen var det här med champinjoner och kapris och det här senapen. Det var så varm på tungan och djupt i halsen. Det var väldigt gott. Jag var inte besviken. Okej, då är det dags för la grand finale. Det är dessertdags. Men? Där brinner det. Flambé! Det blir varmt i ansiktet. Ja. Oh my god. Vad fint. Är den brinnande tårtan? Ja. Fantastiskt. Brinn ut. Ja. Nej, men den har brunnit ut där. Ja. Åh, vad synd. Jag vill... Tyvärr brinner inte jordgubbarna så där jättebra. Och jag kan säga att marängen, den hinner ju inte få den där färgen som den ska ha. Så att, ja, den här desserten ser ju ut som, gud hjälp mig, det är lite katastrof. Inte helt perfekt, men ändå. En baked Alaska på vaniljparfait och italiensk maräng. Toppad med whiskyflamberade jordgubbar. Varsågoda. Det här var jämme. Oj. Det var så gott. Var det gott? Mm. Och väldigt gräddigt. Alltså utan att... För det är ingen grädde. Nej, merengen är fantastiskt. Ja. Desserten var helt outstanding. De olika konsistenser och den svartpeppar med whiskyn och sen de här merangen, jättegott. Nu kommer vi till den absolut jobbigaste delen. Betygsätta maten. Vänta en stund. Jaså? Nej. Jag har en liten plan här. Se, det är så här. Nu har vi haft ditt jobb hela dagen. Ja. Nu gör jag min. Ja, absolut. Så jag sitter så här. Jag går 1, 2,
Idag var jag faktiskt lite nervös för Tonys betyg. Han har ju ändå varit hård när han har delat ut poäng tidigare. Det här kan man ju inte komma undan. Första rätten då som var det här Butcher's Choice. Du får en 5. Är det sant? Ja, yeah. För den är en väldigt bra combo. Jag älskar den. Ja, vad kul att höra. Så den får en 5. Yay! Tack snälla. Vi är framme någonstans vid desserten ändå. Jag måste säga, jag är fascinerad att du tog jordgubbepeppar och sen kombinerade det med whiskyn. Och det i sig själv, det för mig, det är varmt om hjärtat för mig. Du får en 5. Är det? Men herregud, jag kan knappt tro detta. Du får en 5, men fortfarande... Kycklingen. Kycklingen får alltid det.